Mona Kollenberg arbetar på NetSmart som är distributörer av smartboard i Sverige. Nu tänkte jag visa hur du kan ändra dina inställningar. Allting nästan på smartboarden kan du ändra efter hur du vill ha det själv. Till exempel pennorna, tjockleken och färgen på pennorna i pennfacket. För att göra det så går du in på notebook-ikonen som ligger nere i aktivitetsfältet. Klicka på den. Och där står det smartinställningar. Kommer vi upp i den här menyn och det står inställningar för smart maskinvara. Du klickar på den. Då kommer en bild av pennfacket upp här. Och nu vill jag ändra den svarta pennan så att den blir lite smalare. Fyllnadseffekter, linjestil. Här kan du också välja vilken färg om jag inte vill ha den svart. Men nu vill jag ha den svart fortfarande. Men jag vill ha den mycket smalare. Spara egenskaper för verktyg. Och sen skulle jag också vilja ha den gröna lite annorlunda. Så då klickar jag på den. Linjestil. Men den vill jag istället ha lite tjockare. Klicka på lite tjockare penna. Spara egenskaper för verktyg. Här kan jag också gå in och välja om jag vill alltid ha kalligrafisk bläck. Jag tycker det är lite snyggare så jag bockar i den rutan. Och sen okej för det. Vi klickar fram en ny tom sida. Så ska vi se. Klicka på den svarta. Och då ser ni att den är riktigt tunn. Lyfter pennan. Klickar på den gröna. Och där har jag fått en tjock grön penna. Och båda med kalligrafisk bläck. För att titta på flera filmer och lära dig mera om notebook, programvaran som du får till smartboard, så kan du gå in på smartklubben.se. Där lägger vi upp små korta filmtips och övriga läsbara tips också så att du kan bli duktigare på att använda din smartboard. Tack så mycket!